Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkommen till bloggen idag. Det är ganska jag. Idag är ute i skogen med Moses och pappa. Så vi ska se om vi kan hitta på någonting. Och alldeles nyss så såg vi den här lilla gulliga krabaten. Vad ska du slå på för? Han gömmer sig. Han tror han kan gömma sig under bladet. Jävla bromsjävel som inte gett mig. Han hjälper sig upp genom att ta en spricka där. Ska du bada, pappa? Nej, det ska jag inte. Vadå? Jag kan hålla i kameran medan du hoppar dit. Hejsan, vi är på Mediamark. Jag fick ett presentkort utav mina föräldrar när de slutade. När deras barn slutade. De gick ju sista året åt oss och nu ska de börja skolan. Så presentkort. Jag ska köpa någonting fint för det presentkortet. Nu testar jag lite 3D-tv här, men jag har någonting som heter kikarseende, vilket betyder att jag kan inte se 3D, eller jag har väldigt svårt för att se 3D, så jag ser, ja, det ger mig inte så mycket här egentligen, men häftigt för de som kan se. Ja, nu har vi varit inne på Mediamark, som ni ser där, och pappa, berätta vad som hände inne på Mediamark. Jag hade köpt ett par hörlurar. Ja, mer då. Vänta, vad händer med då? Inte så mycket mer, vi tittar på alla grejer. Och... Vad mer då? Ja, så var det väl en som kände igen dig, ja. Som Jyrgas. En som kände igen mig som Jyrgas. Han hade flyttat till Stockholm nu. Det var ja. Trevligt. Han blev förvånad. Ja, han såg lite chockad ut. Mm. Så kan det vara när man träffar Jyrgas. Då ser man chockad ut. Nu, mina damer och herrar, har jag varit på Mediamarkt. Och jag har köpt mig ett par hörlurar. SteelSeries, Siberia, och jag tänkte att vi skulle öppna dem för att se hur de ser ut under tid, ni som inte har dem. Det känns ju när man pratar med folk på nätet och sådär, så känns det som att alla har de här hörlurarna, så att ni borde väl kanske ha lite koll på dem, så att det kanske är helt onödigt att göra en liten tutorial. Bort den där så länge. Så. Här har vi dem alltså. Så du, men. Baksidan. Den sitter ju fast. Den sitter ju fast här. Jag ställer ner den här. Pappa, har du en sax? Varför kan inte du ställa upp och hämta en sax? Det här köpte jag alltså för presentkortet jag fick av mina snälla föräldrar.
Inte mina föräldrar, utan barnens föräldrar kan man säga. Här har vi sladden som sitter fast med en sån här. Sätter vi ner här igen. Vi får se om vi kan få upp den här. Mick av på. Mick av på. Jag vet inte. Nej, det var ingen knapp där. Sen har vi en skruvgrej här på sidan. Där är volymen. Så ser de ut.